Det är en kvart kvar till sändning. Mannen som sitter här och tittar på sig själv är Olle Björklund. Mellan 1958 fram till 1961 var han den tidens stora nyhetsankare i den svartvita televisionen och fick smeknamnet Mr Aktuellt. Han kommer att bli en av våra första tv-kändisar. På den tiden charmade Olle Björklund åtminstone halva svenska folket när han kunde presentera ett inslag i Aktuellt genom att lägga huvudet litet på sned och se utstuderat klurig ut. I grunden så var Olle Björklund skådespelare med utbildning vid Dramatens elevskola. Kändiskapet gjorde att han engagerades ute i parkerna. I hans framträdande ingick att göra reklam för öl och cigaretter. Arrangörerna hade lovat att Björklunds namn inte skulle förekomma i reklamsammanhang. Men då detta ändå förekom bröt Björklund turnén. Då hade TV-chefen Nils Erik Berens redan ilsknat till. Olle Björklund far runt i folkparkerna och larvar sig, sade han. Den 5 juli 1961 fick Björklund sitt avskedsbrev från TV. Sörjd och saknad av ett otal tittare lämnade han rutan. Det hela sammanfattar mycket väl vad som sågs som kontroversiellt i svensk TV på den tiden. Svordomar, Olle Björklund, reklam och alkohol. Olle Björklund ville komma tillbaka till televisionen, men det gick inte. Efter det försörjde sig Mr Aktuellt som influencer genom att demonstrera hushållsapparater, inviga varuhus och kora skönhetsdrottningar. Olle Björklund avled 1981, 64 år gammal.